Hej och välkommen till det här avsnittet av Life in Him. Mitt namn är Pontus J. Back. Idag är vi på Gullbrannagården i Gullbranna utanför Halmstad i Sverige och det är LP-konferens på gång med temat Jesus i centrum. Och idag ska du få träffa en syster i Herren som jag personligen har känt nu i 6 år. Hon har blivit lite som en stora syster till mig. Här ska ni få träffa Lilian Karppinen. Hej syster. Det var inte igår. Nej, vad härligt att se dig. Underbart. Välkommen till Sverige. Tack, tack. Du har blivit längre. Har jag? Jag har vuxit i anden, vet du. Eller så har jag blivit kortare. Jag tror det är du som har blivit kortare. Du växer som hosvansar, vet du. Ja, med alla möjliga krämpor och besvär. Ja, eller hur? Du ska predika, ja. Ja. Vad ska du predika om? Jag ska predika om att lära känna Kristus och kraften ifrån hans uppståndelse. Så det blir en riktig fire-predikan? Ja, det... Så här på morgon? Så här på morgon, Kristian. Ja, vi behöver ju väcka folket, ja. Vet du. Ja, det... Man behöver liksom vakna både andligt och kötsligt och allt. Ja. Framförallt andligt. Ja. Vill vi se en förändring i Sverige så behöver vi vakna upp. Så är det. Och liksom inta våra positioner, inta våra platser. Och gå ut och göra det som det står i Guds ord. Ja. Där står det mycket. Där står det mycket, ja. Vi kan liksom inte bara hålla oss inom väggarna utan Nej. Vi måste ut. Det är det jag har funderat på mycket. Så det är det att människorna håller sig inom församlingarna. Men jag tror också att det beror på en rädsla hos ledarskap att släppa fåren lösa. Vad tror du? Det kan ligga mycket i det. Visst, jag har ju upplevt det personligen själv också. Ja. Men då är det ju så här att det gäller ju att lita på Gud. För jag menar, Gud är ju ordningens Gud. Men, men det är också frihet. Ja. Så att i den friheten så finns det ordning. Och när går man ut och man är ledd av helige ande, då kan inte det bli fel. Nej. Och det här är ju vad ledarskapet behöver lita på. Mm. Inte i första hand på folket, utan på Jesus. Nej. Jag hörde en pastor som sa att innan man kan bli utsänd så måste man vara fullt upprättad på alla plan. Mm. Och då ville min fru att jag skulle träffa dem, att jag skulle ta med kameran och ta ett foto på dem som är fullt upprättade på alla plan. Jag skulle ju tänka, för det var ju min första tanke, ja, men då skulle ju ingen av oss kunna gå ut. Nej. då får vi hålla oss inomhus. Tänk att Gud använder oss så bristfälliga som vi är. Men eller hur? Ja. Jag tänker på Erik Edin, han som startade LP-verksamheten, LP-stiftelsen hette det ju då. Mm. När han kom med vännerna till församlingarna och de skulle döpas och då fick han möta det motståndet. Men de röker ju. Inte kan vi döpa de som röker. Ja. Då säger Erik Edin, men är det inte när dopet har gjorts, det är då undervisningen börjar. Mm. Det är då som helige ande börjar jobba med oss. Ja. Och det gör han ju hela livet, därför att vi är inte fullkomliga. Nej. Vi har fel och brister. Alltihopa. Ja. Det finns inte någon som jag menar, jag skulle också gärna vilja se den personen som är fullt upprättad. Jag har sett honom. Det har jag också. Ja, han heter Jesus. Yes, ja. Amen. Jag har sett honom. Och det är just därför som vi behöver lära känna honom. Så är det. Och vad han har att ge. De här människorna här får komma närmare honom den här helgen. Ja, jag menar så, jag är övertygad om det. Det började ju fantastiskt igår och det var första mötet och vi har resten kvar. Så Jesus kommer att göra mycket. Jag heter Lilian Karppinen och är född i Finland, Vasa. Sen några år tillbaka sen. Jag blev kristen när jag var 28 år gammal. Eller rättare sagt så mötte Jesus mig när jag var 28 år gammal. Och då var ju jag fast i ett fruktansvärt missbruk, ett destruktivt liv. Och idag har jag ju förstått att det här med missbruk, det är ju ett självskadebeteende. Man självskadar sig själv. På grund av att inte man mår bra. Och den situationen, så i det eländet, synden, smutsen, nöden, allt vad det innebär, så kliver Jesus in och möter mig. Alltså, jag har egentligen inte någonting att jämföra med att jag började med missbruket när jag var 12 år. Så att
det var ju inte så lyckligt liv egentligen där innan heller, i och med att min pappa hade stora alkoholproblem. Så att jag har ju egentligen alltid levt i det, så att jag kan inte säga vad som är liksom ett normalt liv, hur det ser ut, för jag har inte riktigt haft det. Ändå så har jag haft mamma som inte var missbrukare, som ändå var en trygghet för mig. Men med det här med missbruket och elakheter, ondska har funnits runt omkring mig egentligen ständigt. Ja, vi var hemlösa. Alltså det, mitt missbruk började ju då i Vasa. Och där umgicks jag då med de här västingarna, kriminella narkomanerna, sprutnarkomanerna, som bodde i olika rivningshus, och där befann jag mig då i alltihopa det här. Och sen så småningom så blev det för trångt. Och jag var känd av polisen, och polisen kom och plockade mig. Och vad inte jag förstod då, så var ju faktiskt, för jag var ju inte den som var den kriminellaste, utan jag var ju mera lammungen bland vargarna i det läget. Att poliserna kom dit för att skydda mig, för att plocka bort mig, för att jag inte skulle hamna och bli som vargarna. Men när jag märkte det, så då tog jag mitt pick och pack och så stack jag till Stockholm. Och då tänkte jag att nu ska jag börja ett nytt liv. Men det tog 2 veckor så var jag på Plattan i Stockholm. Så det var mitt nya liv, med att flytta. Fruktansvärt. Det var bara nöd, elände, våldtäkter, övergrepp, jagande efter droger, jagande efter pengar. Jag sov på Sveavägen i vindsvåningar, bröt in mig där. Mycket också på dagtid, för att jag klarade inte av att möta föraktet ifrån människor som tittar på mig. Så att jag gömde mig i mörkret på de här vindsvåningarna. Och ja, det var fruktansvärt. Sen träffade jag då en man, en finsk man, som var 10 år äldre än mig. Och då tänkte jag så här i min enfald, att för han var ju också då missbrukare, att nu kan han hjälpa mig. Och visst, han hjälpte mig med att han skyddade mig, så att jag råkade ju inte ut för någon våldtäkt eller övergrepp efter det. Men vi drog ju ner varandra ännu mer i missbruket. Han kom till fördärvets grop och ryckte mig upp därifrån. Det är så här att min mamma, hon fixade en lägenhet åt oss. Och så vi fick bo i en lägenhet. Och en dag så var då Kari, som min man heter, ute på en sån här brytresa, stöldresa, för att fixa pengar åt oss så att vi skulle kunna stilla våra begär. Och då tänkte jag så här, att jag hade försökt med flera självmordsförsök innan, bland annat flera gånger med att hoppa från Finlandsfärja. Där vakterna kom och räddade mig i sista stund och låste in mig i cellen som de har där. Men då tänkte jag, här finns ingen som kan komma upp. Liksom rädda mig nu. Nu sitter jag ensam i den här lägenheten. Alla missbrukare i Sollentuna hade tagit avstånd ifrån oss, därför att vi var inte pålitliga. Någon av oss, varken min man eller jag, gick jämt med en kniv på mig för att skydda mig mot allt det här som fanns runt omkring mig. Om någon liksom kom nära mig, så viftade jag med kniven. Jag tänkte, nu kan jag liksom, här kan jag ta mitt liv. Så jag tog kniven och lyfte upp den och skulle skära båda handledarna. Och när jag lyfter på kniven, då kommer ett starkt ljus framför mig. Och det här är sommaren 1986, och på dagen, och då är det ju ljust. Men i det ljuset så kommer ett annat ljus. Och i det ljuset så ser jag konturerna av en människa. Och där står då människosonen, där står Jesus. Och han sträcker ut sin hand emot mig. Och så hör jag rösten som säger, här är jag. Bara de 3 orden, sa han. Jag är här. Sen var det ju upp till mig. Tar jag emot den där handen? Och jag vet inte hur lång tiden var där. Men det blev en otrolig kamp mellan liv och död. Och till slut, så småningom, så tappade jag kniven i golvet och föll ner på mina knän och bara grät. Och jag grät och jag grät och jag grät. Och jag hade inte gråtit sen jag var en liten flicka. Och jag har ingen aning om hur länge jag låg där på golvet, men när jag reste mig upp igen så visste jag att någonting nytt hade hänt. I den tiden så vägde jag 57 kilo, jag hade trasiga tänder, stripigt hår.
Jag var fortfarande utseendemässigt likadan, men någonting nytt hade hänt på insidan. Det liksom bara kände, jag kände det hela min varelse. Någonting hände här. Sen gick det 2 veckor när Kari kom hem och hade då grejer med sig. Jag tog ingenting, jag ville inte ha någonting. Och sen gick det 2 veckor innan jag vågade berätta det här för honom. Att Jesus hade klivit in i vardagsrummet. Jag tänkte berätta det här till Kari, då kommer han att ringa polisen. Och polisen kommer med blåljusen och hämtar mig och kör mig till psyket i Danderyd. För det hade han gjort många gånger innan. Men så var jag lite smart där, så jag ringde till min mamma och sa till henne att kan du komma hem till mig, jag har något att berätta. Och då berättade jag det här när Kari satt där. Och jag var livrädd, tänkte snart smäller det, snart flyger liksom köksstolarna runt omkring här. Och så tittar Kari på mig och så säger han, fattar inte du Lilja att du har mött Jesus? Har aldrig förväntat mig att han skulle säga. En dans på rosor, solsken varje dag. Nej, men såklart inte. Det har ju varit kamp, det har varit gått upp och det har gått ner. Men Jesus, han säger ju sitt ord att jag ska vara med dig alla dagar, in till tidens slut. Han lovar inte oss guld och gröna skogar, men han lovar oss att han är med oss. Och det har jag verkligen fått uppleva, att i kampen, i stormen, i nöden så har Jesus varit med och han har hjälpt oss hela vägen. Och det har hållit sedan 86 till 2015. Och jag räknar med att det ska hålla genom att han säger till tidens slut. När jag var 3 år så bodde vi bodde som sagt i Vasa. Och så bodde vi, jag kommer inte ihåg vad gatan heter, men precis vid fängelset, så är det sån här Kullastensgata. Där bodde vi ett hus. Och alltid när jag skulle ut så släppte min mamma ut mig på, det fanns de här innergårdarna och det var ju portar och så här. Så att man var ju liksom skyddad där på gården. Men redan vid 3-årsåldern så var jag rymningsbenägen. Så att jag tog mig alltid ut från den där innergården och gick över den här Kullastensgatan till fängelset, och där vid dörren så stod alltid en fängelsevakt. Idag så är det ju kameror där, jag har varit där och kollat och jag har varit där och fotograferat det här fängelset. Men då stod det en vakt där och så gick jag fram till han och pratade med han. Och han pratade med mig såklart, ett litet barn, och så frågade han vad jag ville. Och då ville jag in och berätta om Jesus för de som satt där inne. Så att det står ju i Bibeln att han lägger kallelsen redan i moderlivet i oss. Och där liksom blev den synlig. Och det här har jag också då fått berättas för mig. Och när jag har fått det berättas för mig, då har ju också minnet börjat komma så här. Att jag ser det framför mig. Men inte tänkte jag på det när jag var i missbruket. Inte tänkte jag på det när Jesus mötte mig. Utan det här kom ju långt, långt efteråt sen. Men hade någon som sagt det till mig när jag var i mitt värsta missbruk. Då hade jag liksom skrattat på mig. Och sagt att ni vet inte vad ni pratar om. Det kommer aldrig att hända. Man tror ju när man lever i det här att man är liksom, allt är slut, allt är hopplöst. Det finns liksom ingen väg ut ur det här. Men precis som jag har berättat nu om mitt eget liv så finns det en väg ut ur det, och det är Jesus. Det står i Bibeln att jag är vägen, sanningen och livet. Och när vi går till Jesus, ja, men hur ska jag gå till Jesus? Men det kan du göra precis där du sitter och befinner dig just nu. Du behöver bara i ditt hjärta be till Jesus att Jesus, om du verkligen finns, möt med mig nu. Och jag garanterar att någonting händer där och då. Men jag är också övertygad om att Jesus kommer att sända människor som är kristna. Som kommer att kunna hjälpa de personerna vidare. Vi behöver ju gemenskapen. Och liksom, du blir ju som de du umgås med. Det är ju så. Så blev vi i vårt missbruk. Och när vi nu är kristna så behöver vi ju dela vårt liv tillsammans med de som har samma tro. Där vi kan hjälpa varandra, be för varandra, uppmuntra varandra.
tillrättavisa varandra. Och det är inte alltid så kul, som jag sa tidigare i predikan här också. Men ack så nyttigt det är att bli tillrättavisad. Att nej, men så här kan du göra det här kanske lite annorlunda. Och tar man emot den tillrättavisen, då växer ju vi som människor. Det är ju det som församlingen, det är ju det som den kristna gemenskapen är till för. Och där vi liksom tillsammans kan läsa Guds ord och få höra predikan. För det är ju det som ger oss hopp. Och vi behöver, som jag predikar idag, vi behöver lära att känna Kristus. Det räcker inte med frälsningsupplevelsen. För kristendomen är inte en engångsupplevelse. Utan det är konstant ett flöde att lära att känna Kristus. Man ber till Jesus att man ska få den helige ande. Då kanske någon tänker så här, ja men jag blev döpt för 20 år sedan. Eller 30 år sedan, eller 10 år sedan. Ja men vi behöver varje dag be att fyll mig med din helige ande. Ge mig mer utav din kraft. Paulus säger att berusa er inte med vin, för där börjar lastbarheten. Nej, låt er uppfyllas utav den helige ande. Så låt dig, tillåt dig att Jesus fyller dig med den helige ande. Och i den helige andes kraft, det är där vi liksom kan flöda, det är där vi går med Gud, det är där vi lägger händerna på de sjuka och de blir helade, de blir frälsta, de blir upprättade, det är där vi slänger ut demonerna så människor blir fri. Amen. Absolut, det är ju bara att läsa Bibeln så står det ju där, klart och tydligt. Tror man på en sak i Bibeln så ska vi ju tro på det andra också. Vi kan inte plocka ut godbitarna. Eller vi ska inte predika ett evangelium som kliar folket i öronen. Det här passar mig. Nej, vi ska predika evangelium så som det står skrivet. Jesus var radikal. Varför ska inte vi vara det då också? Nej, absolut inte. Det var ju för dem han kom. Men han gillar inte synden. Varför gillar han inte den? Därför att han ser vad synden gör med syndaren. Men han älskar syndaren. Alltså tänk när man sitter i det absolut största förnedringen. Där liksom allt är söndertrasigt, smutsigt, eländigt, skitigt. Synden är liksom fullsynlig. Dit klev Jesus in. Och sträcker ut sin hand och säger, här är jag. Han var inte för fin att kliva in där. Då ska inte vi vara det heller. Absolut inte. Nej, vi blir ju inte det. Vi blir inte perfekta. Men det är ju när den helige ande flyttar in i oss så kommer han att börja undervisa oss och visa vägen för oss. Men vi blir inte för perfekta. Vi blir perfekta den dagen vi kommer hem till Jesus. Då blir vi perfekta. När vi har fullgjort vårt lopp. Vi har våra fel och brister. Och då får vi ju be till Jesus om hjälp mig med det, va. Men Jesus säger till ditt och mitt hjärta. Det är det som är så fantastiskt. Han säger till ditt och mitt hjärta. Jag vill leva för dig Jesus. Jag vill vara använd utav dig. Och då använder han oss också. Och efter, det står så här i ett ställe i Bibeln. Att han helade dem efter vägen. Ja men då måste man ju, då, när man börjar gå med Jesus vart efter så blir man helad. Jag har haft många saker som Herren har helat i mig. Under de här alla åren. Och han kommer att göra det ända till den dag jag kommer hem till himlen. När jag tar emot Jesus i mitt hjärta och tror att han har uppstått från de döda och lever idag och sitter på faderns högra sida. Så han lovar att den dag när tiden är inne, när jag ska lämna det här jordelivet. Och då kommer han sen att rycka upp mig till himlen. Jag tror det kommer att bli fantastiskt. Jag tror ju inte som när jag var liten. Det kommer att bli helt fantastiskt i himlen. När jag var liten så tänkte jag så här. Då kommer jag sitta där på ett moln och spela på harpa. Dag ut och dag in. Nej, det kommer att bli fest och det kommer att bli glädje.
Och fantastiskt härligt att få träffa alla de som har gått före oss och få träffa dem i himlen. Jag är övertygad om att vi kommer att känna igen varandra också. Helt övertygad om det. Jag kommer att se han i ögonen och säga tack Jesus att du frälste mig. Tack för att inte du var för fin för att komma in i mitt elände. Tack för att du tog mig i handen och ryckte mig upp ur fördärvets grov. Jag kommer aldrig att sluta tacka Jesus för det. Absolut, det finns hopp. Det finns en framtid och ett hopp för dig. Den personen som sitter där. Ja. Vilken fantastisk livsberättelse och vilken fantastisk predikant hon har blivit. Tänk att Gud har ändå en sån förmåga att lyfta upp det som ingenting var och göra det till någonting för hans rike. Lilian är ett praktexempel på det. Hon är en fantastisk evangelist, en fantastisk gudskvinna och precis som hon, som jag och många andra, så var det Jesus som förändrade hennes liv. Så jag kan inte något annat än rekommendera Jesus. Att ifall du tvivlar att Jesus finns eller om han är verklig eller sådär, så bara be till honom och säga att Jesus, om du finns så vill jag lära känna dig. Och jag kan lova att det kommer att börja ske saker i ditt liv. Till nästa gång, var välsignade. För jag vet att han har öppnat pärleporten så att jag kan komma in. Genom blodet har han frälst mig och bevarat mig som sin. Där smälte mitt hjärta för Göran, men också för Jesus. Så jag anmälde mig till dop. Och på söndag när mamma kom och hämtade mig och jag berättade glad och lycklig att mamma, jag ska döpa mig och nu ska jag få följa Jesus, så stoppade hon hela alltihopa för att hon trodde att det var de vuxna som hade påverkat mig. Men vet du att det fanns inte en människa som på något sätt hade påverkat mig, utan det var Jesus som ville frälsa mig. Det var han som ville att jag skulle gå den här vägen, därför att han hade en helt annan tanke för mitt liv. Sen när jag var 12 år gammal så började jag dricka alkohol och sen fortsatte det till jag var 28 år. Ett helvete under alla dessa år. Men jag har förstått efteråt att Jesus, han lämnade aldrig mig. Han fanns där, han beskyddade mig. Och nu kommer den här stunden när han kliver rätt in i nöden, rätt in i synden. Så kliver han in dit ingen annan människa ville komma. Dit kommer Jesus, mina vänner. Där står han mitt i nöden och sträcker ut sin hand till dig och mig och säger, här är jag.